Hej, jag heter Christer Elström och är projektchef på Nybergs entreprenad. Och vi bygger ett bräckvattenverk på södra Gotland nere i Kvarnkershamn på västra sidan. Det är här vi hämtar in vattnet 1,5 kilometer ut i havet för avsaltning till bräckvattenverket. Här har vi schaktat för att lägga ledningar ut i havet för att vatten ska kunna komma in till pumpbyggnaden och pumpa upp till vattenverket. Och att returvattnet ska komma ut tillbaka till havet. Här kommer det pumpade vattnet från råvattenbassängen in i första reningssteg. Det vinar in i membranen för att avsalta havsvattnet. Sen renas vattnet genom massa olika filter som det sen lagras i 2 stycken reservoarer för att sen kunna gå ut i distributionsnätet i det vanliga vattenledningsnätet. Detta möjliggör ju att vi kan fortsätta en utveckling på södra Gotland för byggnation och infrastruktur.